Hej och välkomna till Västmanlands Television. SMHI varnar för översvämning i vårt område och allt fler unga använder narkotika jämfört med i fjol. SMHI går ut med en klass 1-varning i Västmanlands län. På grund av snösmältningen så finns det en stor risk för översvämning. I bland annat Hedströmmen och Köpingsån, och kulmen väntas komma under de närmaste dagarna. Narkotikaanvändandet har ökat dubbelt så mycket bland unga i Västra Mälardalen jämfört med i fjol. Och Polismyndigheten i Västmanland ser att ökningen är störst bland ungdomar från 12 till 16 år. Och i ett fall så berättar polisen att en person avled i samband med överdos. Vi har ju dödsfall i vårt område. Det händer ju varje år. I alla fall något. Och det räcker, ett är för mycket. Och det gäller att få tag på våra ungdomar i tid. Så att de här som börjar i lägre ålder, att man kan avbryta det och få dem in på rätt spår igen. För de har ju varit vanliga, normala ungdomar så att säga. Och hålla på med droger, det blir en personlighetsförändring till slut. Och det kan inte föräldrar missa. Ja, det kan vara lätt att missa vilka tecken som avslöjar om ens barn använder droger eller inte. Och konsumerandet av droger bland barn och unga har ökat en aning i Kungsör. Men i Arboga och Köping har narkotikarelaterade brott bland tonåringar ökat med 50% sedan i fjol, enligt Polismyndigheten i Västmanlands län. Och på tisdag kväll håller Lions Club i Kungsör en informationskväll där föräldrar får information om hur man kan upptäcka om ens barn missbrukar droger eller inte. Och Stefan Byström, arbetsledare på Stödcentrum, säger att det är främst konsumtion av syntetiskt centralstimulerande medel som amfetamin och lugnande medel som ökat kraftigt. Hur ser det ut idag i Västra Mälardalen? Ja, det ser ut som det traditionellt tidigare även har gjort, att cannabis är den vanligaste drogen. Men vad vi ser är ju en förskjutning på mediciner. Syntetopiater och benzodiazepiner finns ju i väldigt stor omfattning då. Och det är väl väldigt vanligt då. Och polisen ser att brotten ökat i takt med att de narkotikarelaterade brotten ökat i Västmanlands län. Vi har flera inbrott på apotek. Och det har också att göra med droger. Man vill åt tabletterna, för tablettmissbruk har ju också ökat. Och det gäller att få tag på våra ungdomar i tid. Och då det hela tiden kommer nya droger både på marknaden och på nätet, så hinner inte lagstiftningen med att kriminalisera drogerna. Och polisen Thomas Persson tror att det är därför ungdomarna tycker det är okej att använda droger, då de tycker att de inte gör något olagligt eller farligt. Om ens barn har röda ögon så kan det vara ett tecken på att ens barn har använt droger. Men det finns fler varningssignaler. Ja, tyvärr så syns ju inte tecknena så tydligt, för att de blir jätteduktiga på att dölja de här tecknena om de håller på med droger då. Men vanligtvis på en haschrökare kan man ju se att ögonvitorna blir röda om man får smala ögon bland annat. Man ser om de har fått i sig något centralstimulerade genom att pupillen är jättestor och de pratar oavbrutet och så då. Så vissa tecken finns ju som kan vara svåra att dölja då. Men ofta så är de ju så friska och starka så att tecknena försvinner ganska fort. De ser inte ut som en sliten 40-årig knarkare som vi traditionellt tänker oss när vi tänker på vad det är en narkoman då, som ligger utslagen i parken. Så är det ju inte, utan de här är unga och friska och repar sig fort ifrån intaget också då. Men det är ju väldigt allvarligt också då, för att ibland är ju det här också då ganska tunga droger som man tar då. Och man vet ju aldrig vad de här internetdrogerna innehåller, för att de är ju knappast analyserade. Det finns ingen varudeklaration va. Så att det är ju väldigt, väldigt farligt att man får i sig sådana droger också då, för att det kan slå ut hela systemet eller man kan klara sig va. Men ungdomarna vågar prova, och det skrämmer mig att man vågar vara så vårdslös med sig själv. Och imorgon så fortsätter vi serien om att det har blivit allt fler unga som använder narkotika i Västmanland. Och nu så lite sport. Köping var överlägset i helgens match mot Katrineholm som spelades i Strängnäs. Köping vann båda sina matcher mot Katrineholm med 16-4 i första och 11-4 i den andra matchen. Så vill vi passa på att påminna er om brottstopp.
Marit Deubler tar upp valborgsmässoafton och i studion så har de både polis och räddningstjänst. Så missa inte det. Ja, det var allt för nu. Vi syns imorgon när du vill. Ha det fint. Hej!